Ja, kära vännerna. Tänka sig. Det är dags för en ny vecka. Inom ramen för jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Ja, och det folkbildningsprojektet i sin tur bygger på en amerikansk stingoperation som är koordinerad i tid och rum med de intressenter som motverkar den djupa statens existens. Där står vi idag när den här nya veckan börjar med en måndag och på måndagar. Ja, då är det inte alla måndagar som är den 26/9/2022, utan just det här och just den här måndagen så har vi originellt nog ett måndagsmys. Ja, det är ju så fantastiskt det här. Det är det verkligen. Och ni ska ha det största av tack som alltid. Ja, så ska ni ha. Och de senaste dygnen har ju varit väldigt, väldigt, väldigt turbulenta. Det verkar bli mer. Det växer. Ja. De flesta kan se att medierna sjunger sin svanesång. Deras trovärdighet är borta. Det är ingen som tar dem riktigt på allvar längre. Alla vet på något vis med sig att det här är rena löjan och ingenting annat. Ja, konstigt det där. Riktigt konstigt. Att ingen hade sagt något. Varför har de ljugit så mycket för under så lång tid? Vad beror det här på egentligen? Varför har man vilselett befolkningen på det här viset? Det är konstigt. Och det är ju många såna här internationella institutioner som är med i det här på något vis också. Konstigt faktiskt. Och det har varit folkomröstning, det är fortfarande folkomröstning i Luhansk och Donetsk då i Ukraina. Och ja, resultatet presenteras på fredag och man skriver från västerländskt håll att det går åt helvete för Ryssland i alla möjliga avseenden. Det finns ingenting som går bra helt enkelt. Alla är inte eniga längre om det där. Kina är inte eniga om det där. Turkiet är inte eniga om det där. Iran är inte eniga om det där. Italien tycks inte heller vara särskilt eniga om det där. Det verkar vara ett helt gäng med länder. Kanske den större delen av jorden till och med tycks vara eniga om att nej, det stämmer inte det här. Alltså det stämmer inte. I Sverige stämmer det givetvis. På något vis konstigt alltså. På något vis konstigt det här alltså. Man vet ju inte riktigt. Det kanske de menar väl alltså egentligen bara så. De har bara haft lite otur kanske vid något tillfälle. Jag vet inte. Sådär alltså. Och ja, det har skjutits folk och det blir massskjutningar och såna här grejer. Och hur var det egentligen med de här mobiliseringsvarianterna i Ryssland där? Det verkar vara väldigt ansträngt. Det blir förbjudet då, så att säga, och inte ställa upp. Då får man ju rätt påtagliga påföljder och straffrättsligt. Det verkar inte så roligt. Djupa staten, har den egentligen funnits i Ryssland någon enda gång, någon gång? Ja, kanske. Jag vet inte. Kan det vara så? Lenin var med i det där, eller nej? När sa den då? Nej. Telefonen? Nej. Konstigt. Vår man i Moskva? Nej. Ja, man vet ju inte faktiskt, och ja, svårt att säga liksom riktigt sådär alltså. Och det går ju inte bra, den här partiella mobiliseringen för Vladimir Putin kan vi ju konstatera då i svenska medier och en del västerländska medier alltså. Och ja,
Ryssland kan komma att stänga sina gränser i mitten av den här veckan då. Mm. Vi vill inte släppa ut folk alltså. Men vi har på något vis kvar dem där. Men är det inte lite så här ändå att om det här mellanårsvalet, vi säger så att hypotetiskt att den här bilden som jag och Johanna gjorde då en gång, den med Globen och de här fyra herrarna, om det skulle ligga en uns bäring på verkligheten i den. Mm. Finns det ingen risk att de har koordinerat sig lite grann då? Kanske. Nej, det är jag kanske inte det, nej. Nej, jag vet inte. Och Japan förbjuder export av kemvapenvaror till Ryssland. Mm. Japan uttrycker stark oro inför Rysslands potentiella bruk av kärnvapen mot Ukraina och meddelar ytterligare förbud mot export av varor som kan användas för kemvapen till 21 ryska organisationer, däribland vetenskapliga laboratorier, rapporterar AP. Och det är ju klart att det låter ju fint och sådär, och ja, de höll väl inte på så mycket sådär med sådana tester under andra världskriget i Japan. Mm. Och då säger man så här också, som det enda landet i världen som har lidit av kärnvapenattacker, så kräver vi att hotet eller bruket av kärnvapen av Ryssland aldrig sker, säger då japanerna i de här sammanhangen. Och jag är inte sådär jättesäker på att det är sådär ja, är det här verkligen, är inte det här något annat egentligen? Mm. Är det inte ägnat att väcka tankar kanske? Kan det vara så? Jag vet faktiskt inte. Det kan kanske vara så i alla fall. Ja. Och den japanska regeringstalspersonen där, är han liksom inte medveten om de här grejerna? De hade ju till och med Birkeland på besök där, alltså 1906 då till exempel, och så. Och han skrev ju brev då till Wallenberg. Det är ju något som är konstigt med alltihop. Det verkar som att det är en enda stor förljugen soppa alltså. Jättekonstigt alltså. Ja. Ja, vi får väl se om det kommer fram något mer i de här sammanhangen. Det vet man ju aldrig liksom. Och ja, lite grann sådär, ja, tråkig historia helt enkelt. Så småningom kommer det bli en riktigt deprimerande historia för många. Och Storbritannien säger så här då, att inkallade ryssar anländer till militärbaser. Den första grupp män inkallade i Rysslands delmobilisering har börjat anlända vid militärbaser, skriver Storbritanniens försvarsdepartement i sin senaste underrättelseanalys på Twitter. Alltså, ja, mm. Tiotusentals inkallelser uppges ha utfärdats, och Ryssland står nu inför en administrativ och logistisk utmaning när det gäller att träna styrkorna enligt analysen. Många av de inkallade saknar militär erfarenhet de senaste åren. Bristen på militära tränare och brådskan i Rysslands mobilisering antyder att många av de inkallade styrkorna kommer att placeras vid frontlinjen med minimal relevant förberedelse. De kommer troligtvis att drabbas av hög omsättningshastighet, skriver försvarsdepartementet. De kommer dö ganska snabbt alltså. Ska man inte skratta åt, men det skulle ju kunna betyda lite grann sådär att vilka kan det möjligen vara som blir inkallade, som vi har sagt tidigare. Kan det vara på något annat sätt, månntro? Eller har de inte räknat ut det här? De har inte gjort det kanske. Ja, och vad ska en stackars flicka göra i det här läget då? Det kan man ju faktiskt fråga sig nu, att vad ska väst säga? De måste ju säga som de gör. Det finns ju liksom inget annat alternativ riktigt. Man kan inte heller säga som det är, för då skulle det ju bli inte alls bra alltså. De blev lite fångade där skulle man kunna säga. Rätt så kraftigt beskurna rent utav alltså. Jaha, och det där är ju liksom, ja, ett sätt att hantera interna problem på helt enkelt. Och ja, man kan väl säga så här att
De omstridda folkomröstningarna i Ukraina har fortsatt under helgen alltså. Och enligt ryska statliga nyhetsbyrån TASS kan ett resultat som till omvärldens protester sannolikt innebär ett ryskt införlivande av de ockuperade provinserna då kommer att tillkännages på fredag 30 september. TASS skriver att Vladimir Putin kan medverka vid tillkännagivandet i Duman och ryska parlamentet. Ja, det blir en spännande vecka här. Det är inte småpotatis. Det är storpotatis, helt enkelt, skulle man kunna säga. Ja. Och ett valdeltagande på över 75% rapporteras från provinserna Luhansk och Donetsk. Däremot ska röstdeltagandet i provinserna Zaporizjzja och Cherson ännu bara ligga runt 50, alltså. Ja, det är sådär, alltså. Mobilisering ökar ju inte i Rysslands stridskraft 2022, påstår man då från ISVs sida, som ett västerländskt organ alltså. Ryssland kommer inte att klara av fundamentala strukturella utmaningar i sin ambition att mobilisera en större mängd soldater till sin mobilisering. Det skriver ISV. Nej, de har ju faktiskt soldater redan som skulle kunna använda. Det är det som är så konstigt. Och artillerisystem har de definitivt. Det är ju någonting konstigt. Ja, det är det ju faktiskt. Jaha, och ISV tillägger att Ryssland måste fixa grundläggande personal- och utrustningsbrister och mobiliseringen ska ha någon betydelse i ett längre eller ur ett längre perspektiv eller ett djupare perspektiv då. Och att den kommer till ett stort socialt och politiskt pris. Putins agerande så här långt tyder på att han är mer angelägen om att skynda på att få kroppar till slagfältet än att komma till rätta med fundamentala svagheter. Och ja, det där är ju som det är, och det beror ju på syftet såklart alltså. Och vem vet vad han har för syfte egentligen? Det vet han bara själv. Men det ser ju ut som han har tänkt sig något annat, skulle man kunna säga. För det är nog ändå så att om de här gubbarna har koordinerat det här enligt den här bilden då till exempel, så vet nog Xi Jinping och Vladimir Putin ungefär vad som sker i USA när gällande det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet. Det kan ju vara så i alla fall. Det ska nog inte fan uteslutas helt och hållet just nu. Det tror inte jag. Enligt ISVs Twitterkonto har de ukrainska styrkorna de senaste dygnen varit framgångsrika och sannolikt tagit tillbaka sannolikt tagit tillbaka mark både runt Charkiv och Donetsk området Malivka i Charkiv nämns som återtaget, vilket även gäller byn Svetjenko i Donetsk då. Ja, jag vet inte hur det är där. Det är klart att det kanske är så. Jag vet ju inte, får vi se alltså. Och USA, det blir katastrofala konsekvenser för Ryssland, säger då Jake Sullivan i en intervju på NBC. Alltså, det vore katastrofalt för Ryssland att använda kärnvapen i Ukraina. Ja. Men ska man säga sådär, det var lite som Carl Bildt sa va? Det här med våta drömmar och falska flaggor. Det sa ju inte han i och för sig, men vi sa det. Om det han sa. Kan det vara så jävligt alltså? Ja, det vet man ju inte. Det vet man ju inte faktiskt. Nej. Och Jake Sullivan vill inte svara på vad exakt menar med katastrofala konsekvenser, men han betonar att Ryssland är väl medvetna om vad det innebär. Det här kommuniceras direkt till ryssarna via officiella privata kanaler på högsta nivå. Vänta nu, vad är det för jävla officiella privata kanaler? Okej. Okay. Jake Sullivan betonar att det är viktigt att dialogen sker i bakgrunden då USA inte vill hamna i retorisk skottväxling med Ryssland. Nej, det är klart. Så kan det ju vara alltså. Vad kan det bero på då, tro? Hur kan det här komma sig egentligen? Vem är det som bestämmer USA egentligen? Den frågan reser sig till och med på så att säga, lite lägre nivå nu här i Sverige bland människor som normalt sett är milt uttryckt lite fascinerade av att tillhöra systemet. Inte så där överkritiska direkt alltså.
Det vore trevligt då om just den jag tänker på faktiskt då anammar det här spåret han är inne på nu lite mer. Alltså, det kommer med tiden att visa sig vara ett klokt val helt enkelt. Mm. En gammal arbetskollega faktiskt för länge sedan. Ja, det är fantastiskt. Och som sagt, ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som vanligt det största av tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som alltid under poddar och så vidare. Det är bara att stå på som vi gör. Och ja, det kan ju tyckas dra ut på tiden, men som sagt, det är en rejäl skuta att vända. Och det blir ju ändå ganska uppenbart att medierna har liksom ingenting att komma med längre. Och det är ju olika saker som vad ska vi säga, det är liksom ja, over the top signalering så det räcker. Alltså alla ser att de skjuter bom med flit alltså. Och hushållens utgifter skenar med stigande ränta, dyrare mat och skyhöga elräkningar, och pensionärer kan få det extra tufft alltså. Och nya beräkningar visar att pensionärspar har upp till 8 300 kronor i månaden mindre kvar att leva på jämfört med för 2 år sedan. Ja, det är ju fantastiskt det här, alltså man säger, och vi ska prata lite grann om det tyvärr, alltså, för det kommer ju nu, den springande punkten och allt det här, det bygger ju på en viss förståelse för monetärmekaniken i det här. Och då, modern monetär teori finns det något som heter MMT, och det är ju liksom kalanka skalanka, va? Det är inte rätt någonstans, så alltså, vi ska raljera kring det där lite grann då. Och det här handlar ju om att systemet är skuldmättat alltså. Och inte om någonting annat. Det är så det är. Och jag vet inte egentligen, det här är inte särskilt svårt. Om man säger så här, dollarn, om man tar amerikanska medier ska vara lite sådär, ja, syrlig tonen då kan man säga. Om man säger så här, dollarn, de säger ju gärna liksom, det är inflation, och tappar 95% köpkraft på ingen tid alls. Men då kan man ju säga så här då, om vi går bak i tiden istället till 80-talet, så kollar vi på oljepriset, och då är en enhet eller ett fat olja då och säger kostade någonting sådär, ja, och ja, kostar lika mycket idag då, som exempel då, till exempel bara en hypotes där, för, ja, eller vilka tider, det spelar ingen roll sådär, men för att få lite överskådligt. Och det innebär ju det att vad då tappat. Ja, oljepriset då i sådana fall gått ner med 95% eftersom det är lika många dollar som mäter varje volymenhet olja i handeln. Eller hur fan menar man här? Alltså? Det här är ju liksom, det är på nivå nu som man tror att, alltså inte ens alltså högstadieeleverna längre i förorterna tror att det här är ju liksom, de tror inte på det här längre, de bara, vad är det för jävla dumheter? Och det är dumheter på dumheter på dumheter på dumheter. Och det är alltså meningen nu för att folk ska reagera, för att folk ska liksom vakna upp lite grann, det här är konstigt. Och där kan man se då hur man från, ja, så att säga, håll som normalt sett aldrig skulle komma på, som jag nämnde nyss, alltså, aldrig skulle komma på idén att kritisera systemet i allmänhet, eller USA kanske i synnerhet då, och, men absolut inte Sverige. Då kan man säga så här nu att vi har kommit otroligt långt alltså. Vi har kommit otroligt långt. Det gamla är borta, det kan man konstatera, det går inte, det finns ingen möjlighet, det finns inget utrymme, det finns ingenting alltså. Helt borta, väck, va? Och då är ju frågan liksom, vad blir av allt det här nu då? Egentligen. Ja, det måste ju ske på global skala. Det duger ju inte att försöka åstadkomma förändringar hit eller dit liksom. På ett ställe, och sen tror man då att resten av det spelar ingen roll då, eftersom den här globala entiteten, den är snäll och lydig, va? Så den kommer inte göra någonting. Så ska man göra någonting åt situationen i USA, då ska man helst inte ha den djupa staten intakt i Ryssland och
Kina. Kina har ju då så att säga handelsmusklerna och Ryssland har en hel del militära muskler för att förändra situationen i Europa om så skulle bli fallet, alltså tvingas göra det. Så är det också. Och därför måste man så att säga koordinera det här för att det här inte ska spåra ur. Då kan man inte ha en massa djupstat som härjar runt samtidigt som man börjar att effektuera det här i USA, som är så att säga den stora motorn, eller vad ska jag säga, den vita handen, den verkställande handen, alltså den handen i pannan, borkarna där. Mm. Ja, facepalm, ja. Ja, det där är ju lite sådär. Så man måste hålla det där i takt, alltså det måste taktas. Och så man kan väl säga så här, i samband med att den här Röd Oktober, eller Typhoon-båten med då Sean Connery ombord och den politiska polisen, eller politrucken, Ivan Putin. Ja. Det blir ju nog rätt så speciellt då, därför att då måste man ju då samtidigt som upptakten till det här valet, alltså i den här röda oktober, tar vid. Då måste man så att säga bromsa de presumtiva destabiliseringseffekterna i Kina och Ryssland, och det är ju vad vi ser prov på nu. Och när USA börjar tala om Ryssland och Kina, då är de där sammanhangen. Man får nästan alltså, är ni säkra på att det inte är någon, liksom, någon koordination här på något sätt, va? Och det kan man vara säker på att de skulle ha sagt om det var det. Så är det ju såklart alltså. Och för svenskt vidkommande så är det ju rätt så allvarligt naturligtvis med alla de här ekonomiska kopplingarna som den här globalistfamiljen har stökat till. Det för sig själva och för landet då, som det är nu. Vi har ju lagt alla ägg i en korg så att säga. Och det har ju ibland genom historien visat sig vara kanske inte en alltigenom bärande metod för att nå framgång. Det där med riskfördelning är bra ibland också alltså, men det har inte vi pysslat med riktigt här. Och många svenska företag inom till exempel telekom och läkemedel och elektronik, och de står inför ett rätt så trist problem i det här med Ryssland till exempel, och även med Kina naturligtvis. När deras patent går ut så måste de ändå betala in årsavgiften till den ryska staten och bryta mot sanktionerna som införts mot Ryssland, alltså mot att handla i rubel, eller se sina patent förfalla. Men det är klart att det här är ju inte planerat. Det är inte en chans alltså att Ericsson och de skulle komma ihåg det här. Nej. Och de är ju förresten under fögderiet av det amerikanska justitiedepartementet, som är en rätt rutten historia, men några delar tycks i alla fall hållas intakt. Och i alla fall så ovanpå det finns det då någon form av gröna gubbar då. I skuggan av det reella kriget på marken är det här en följdeffekt att det finns risk att svenska patent hamnar i ryska händer, säger Peter Strömbäck, generaldirektör på Patent- och registreringsverket till Svenska Dagbladet. Ja, det kan man väl nästan säga, va? Det är ju faktiskt riktigt oturligt alltså. Mm. Och tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Mm. Då vet man inte hur det här kan förhålla sig faktiskt. Nej. Kan man inte veta då. Nej. Och i Dagens Juridik idag så finns det en krönika om den bedödande, står det väl, men de kanske menar något annat, jag vet inte. Och det här med genus. Vad sägs om att behandla folk lika istället som individer? Skulle det kunna vara något? Det var ju Athanasius redan som kom på det här skiten med man. Ja, såklart. Ja, det hade man kommit på tidigare också i och för sig. Han gjorde mera. Han tog bort lite evangelier och sådana där grejer för att göra det där. Gick inte kritiskt. Det var heligt helt enkelt. Mycket var heligt. Heliga trefaldigheten alltså. Ja, det gick ju inte att bevisa som sagt det andra, så då fick det bli så.
lite så omvänd bevisbörda helt enkelt. Och idag kommer att bli en mörk dag för Italien och för Europa. Den värsta milstolpen sen Brexit, för de som tycker det var en dålig dag alltså. Och vi som tyckte det var en rätt bra dag, vi tycker naturligtvis att det låter ju lovande då alltså. Och högerextrema Meloni och Salvini och Berlusconis mest hårda höger alltså. Putins vänner och fiendet till europeiska värderingar har vunnit. Det finns mycket att tänka på för oss alla nu alltså. Och ja, center-högerkoalitionen vann valet i Italien. Först i EU-parlamentet gratulerades Giorgia Meloni av den spanska Europaparlamentarikern Patricia Guasp från Centerpartiet CS. Ja, vad ska vi säga egentligen om det här? Det verkar ju som att det går bara åt ett håll hela tiden här. Och det får man nog säga, det här med Julia Kronlid ändå. Det säger lite, men som sagt, vi är inte där riktigt än. Jag ska ta upp det lite senare här. Och ja, som sagt, Italien var innan det här med EU-sanktioner den näst största köparen av rysk gas i Europa. Observerat högermännen som kom till makten i Italien inte bara skyller sanktionerna för den nuvarande krisen, utan även Italiens övergång till spotpriser på gas under andra hälften av 2010-talet. Alltså. Och ja, Italien är en jätte köpare av rysk gas alltså, och det verkar precis som att man tänker indirekta, eller inleda direkta förhandlingar för att teckna ett tilläggsavtal med Ryssland till det nuvarande kontrakt och komma överens med en superrabatt alltså i de här sammanhangen. Tänk om det skulle bli så, då blir det ju jättekonstigt alltihopa. Kommer de andra länderna kunna säga så här till sina befolkningar nu, nej men fan grabbarna, ni måste ju fatta, och tjejerna också, ni måste ju fatta, ni måste ju offra er lite här nu då. Ja, ja, så. Utan argument för varför. Mm. Man kan säga att det är lite beskuret med handlingsfriheten nu va. Det kan man nog säga. Ja, jag tror det. Faktiskt. Det får vi se vad det lider. Jaha, och svenska solcellsbolag sluter då miljardavtal, och jag vet inte vad man ska säga där med solceller alltså. Är det där effektivt? Då? Ja, och det är två av världens största bolag inom sina branscher, och ja, får vi väl se om det där är jättebra alltså. Mm. Det är någonting i luften med allt det här alltså som är konstigt. Mm. Det är ju det. Det är ju det. Jaha. Och egentligen så måste man nog tänka sig så här. Gör man såna här varianter alltså? Utan förberedelser överhuvudtaget. Är det så? Jag menar, om de har planerat det här för att uppnå det här i, ja, inte vet jag, men 100 år då. Är det så att man bara kliver, man valsar in här en dag och sen så kör man liksom bara. Man behöver liksom inte någon större planläggning eller någonting, utan det är bara liksom att köra. Mm. Så vet ju inte vi riktigt då... vilka som spelar var, va? Det kan vi ju säga på en gång alltså när det gäller svenskar. Men vi kan ju säga så här att de har inte skrikit ihjäl sig under resans gång. Det har de inte. De har inte ägnat sig åt folkbildning i någon nämnvärd utsträckning. Det har de ju inte gjort. Alltså. Det är bara så. Det verkar ju lite sådär speciellt alltså. Ändå alltså. Får man nästan tycka i alla fall. Jag tror att många tycker att... okej, okay, de kanske har planerat lite grann, men... Ja, så mycket kan det ju inte vara att röra sig om. Eller? Ja, jag vet inte. Vi har en fantastisk tid i vad som nu kommer.
Vi har en situation i USA som nu under oktober kommer att bli mycket, mycket, mycket anmärkningsvärd. Det är alldeles jävla helt säkert alltså. Och i ja, med ganska stor sannolikhet så kan vi nog konstatera att många svenska käkar, underkäkar då, kommer att bli hängande. Det helt enkelt är bara så. Alltså det här kommer inte att... man kommer inte kunna ta till sig det här helt enkelt. Och man säger ju det att kanske då storleksordningen då 6 till 7, alltså inte 67 utan 6 till 7% kommer inte att palla mer här. Och det är ju det vi brukar tjata om, att vi behöver ju inte liksom kämpa för att få mer lidande. Det behöver vi inte, utan vi kan ju istället försöka se till att det här blir så smidigt som möjligt kanske. Det skulle väl kunna vara en fin grej kanske, tycker man ju, men ja, som sagt, ni vet ju själva. Och är det inte dags att klassa då själviskhet och girighet som mentalsjukdomar i de här sammanhangen egentligen? För det är ju trots allt så att samhällsbyggnaden som sådan kräver väl nästan då att man på något vis har samhällsbyggnad som målsättning. Det är väl så. Och då verkar det liksom lite tokigt att säga det och sen hålla sig med en annan målsättning. Verkar lite dumt. Och det här handlar ju mycket om att människor ska klara av att se och identifiera när det så att säga blir på så vis. Det är ju en bra grej då alltså. Och sen kanske man inte behöver förstå allt det här med monetärmekanik och det här, även om det är så helt vitalt egentligen. Men det kan ju vara lite abstrakt, väl abstrakt för många att ta till sig alltså. Det kan det ju vara, men man måste försöka i alla fall, och man måste försöka till dess att alla kan det här. Hur lång tid det nu tar alltså. Men det tar lång tid, säkert. Och, för det går inte på något vis annorlunda. Det går bara att göra på det sättet. Det är bara genom att individen utvecklas som samhället kan utvecklas i det här. Mm. Och det går inte att byta system heller på det viset. Alltså göra världens bästa system med samma skitiga mentala disposition hos befolkningen. Då har de kört sönder det där systemet på 5 minuter. Och så är vi tillbaka igen där vi var med nya människor som tror att det här är jättebra för alla. Eller låtsas i alla fall det. Ja, det är lite halvt deprimerande kan man ju tycka i olika sammanhang. Sådär. Och när Julia Kronlid är bäst man på plan hos Sverigedemokraterna, så ska jag inte säga vad elak sådär. Alltså, men har inte gett något sådär fantastiskt starkt intryck helt enkelt. Det är som ingen framträdande ledarpersonlighet på det viset alltså, nej, nej. Men och hamnar lite sådär liksom, inte, nästan snudd på spefågel alltså, liksom, ja, hamnar på de mest tänkbara och otänkbara tillställningarna och ja, situationerna. Det där verkar ju konstigt alltså. Det där kan ju inte vara ägnat att skapa förtroende hos någon. Det är ju helt omöjligt. Ja, hon har någon släkting där som är ett riktigt internettroll sådär. Och, inte ens den här släktingen tycker att det är så jävla 100 i Julias fall alltså. Men som sagt, om det gäller alltså det här med att bli andre vice talman alltså. Mm. Det där är ju speciellt alltså. Men man kan ju tänka sig så här då, att om det nu är en ja, ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt, då kan man ju kanske tänka sig då att ja, det måste spela så här för att det ska bli en optik alltså. Och då måste några spelare vara med och de måste vara stacklade och sen så vidare. Så kommer ju, så, och egentligen så säger ju inte det här valet någonting naturligtvis. Alltså med ångervecka, noll i spårbarhet och så vidare i allt det här. Ja, valhemligheten är ju det som gäller alltså. Mm. Och de här dumheterna då. Ja, då är det ju som det är bara alltså.
Ja, och abolitionsrätter och det är ju liksom lekstugan. Jättelöjligt är det ju. Mm. Det är ju liksom så. Det skulle ju just vara jävligt snyggt om de hade fått åtalseftergifter redan innan de upptäckte här nu på och var inblandade i våldsskiten. Alltså det, ja. Ja, men det går i all evighet alltså. Det här blir ju bara tok alltså, av alltihopa. Mm. Men frågan är alltså, där, ja, vadå? Mm. Det är framåt också nu som gäller. Man har alltså inte bara geofensat i den del som så att säga ska ja, ha spöstraff. Nej, men ja, ni förstår att alltså, de som ska utsättas för rättslig prövning då i de här sammanhangen då. Det är inte bara där man har geofensat ordentligt. Man har givetvis skannat av precis allting som har med den möjliga fortsättningen att göra. Mm. Helt säkert. Det är geofensat på jättemånga håll. Mm. Så är det också. Mm. Så är det. Ja, som sagt, om resten åker ur med badvattnet så öppnar sig Sesam, alltså den här Alibaba 40 rövarna och det där. Alltså. Mm. Ja, det där är ju speciellt alltså. Lite udda nästan, va? Skulle man väl kunna säga. Vi la upp en bild på Iowa, ett slagskepp alltså, och när hon skjuter med alla tre trippeltornen där. Mm. Rör sig lite i sidan också. Ja. Mm. Varför pågår det där liksom? Varför kommer de här båtarna och vilka är det? Vilken historik spelar de delstaterna under USAs historia, kanske förra århundrat eller tidigare eller för frihetskriget eller Jackson där. I killed the bank. Det är mycket sånt där alltså som spelar roll. Och det har ju visat sig då att amerikanerna är ju inte liksom väsensskilda från svenskar i den meningen om att känna till sin historia. Nej. Det har gått lite snett helt enkelt. Mm. Och det är kanske inte någon sådär utpräglad slump att det har gjort det då, om man säger. Som så. Och ja... Genom sin kontroll över medierna kan den styrade oligarkin skylla alla sina misslyckanden på andra sidan och rikta uppmärksamheten mot yttre hot, reella eller inbillade. Ja, det är väl ungefär så det har gått till, va? Kan vi vara överens om det? Är det någon däremot? Ingen, nej. Det är väl bra. Då klubbar vi det. Jack Posobiec är en framträdande opinionsbildare i USA. Han har under dagen, eller natten eller så, twittrat då att first Sweden, now Italy, then America. Mm. Mm. Och det verkar ju precis som att den svenska regeringsbildningen kan dra ut lite på tiden. Det här med att släpa in Carl Bildt. Jag är inte säker på att det är skitseriöst. Alltså. Det är ju liksom lite dåligt ändå det här, och svagt och konstigt. Och vet jag inte riktigt. Alltså. Och rösta blankt på Kronlid. Och det verkar bli väldigt, väldigt sådär vingligt. Mm. Och några sådana där mer utpräglade ledartyper, det är det väl inte frågan om sådär. Man, någon som häver upp sin stämma och förklarar att vi bör göra så här därför att, och på sakliga grunder ner, eller saklighet ska vi säga, och logiskt konsekvent argument ställer det här på en saklig grund alltså. Varför? Mm.
Vi kan inte göra så mycket utan det här, den här förståelsen för det här, så att säga, monetärmekaniska systemet eller monetära systemet. Nej, kan vi inte göra. Det här med pengarna är svårt alltså. Informationshanteringen. Mm. Bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Kontrollerar du de här pengarna och telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen, då har du alltså lite inflytande i de här sammanhangen. Det är bara så, faktiskt. Mm. Och möjligen kan ju de parter som motverkar den djupa staten ha, så att säga, upptäckt det. Mm. Ja, det är ju det. Det är ju det, faktiskt. Och principvärdet i det här systemet, alltså, det är ju enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, och penningmängden i ekonomin ökar mer enbart än främst genom att betalningsmedel skapas när en skuldhandling undertecknas och bokförs som en monetär inlåning i privata banker. Och det här kan man ju tycka är uttryckt i tårögd leda och sådär. Men då kommer då i Sundsvalls tidning då, det behövs ju mycket där i Indien då. Statens finanser kan inte liknas vid ett hushåll. Så fungerar MMT, alltså modern monetär teori alltså. Och det här är ju liksom ett jävla marknadscykel som inte liknar någonting, skulle jag vilja påstå. Det här då, eller den funktionella statsfinanser, har sin absoluta utgångspunkt i att statens finanser inte är liknande ett hushåll. Ett hushåll baserar sig på inkomster, de använder pengar. Staten är en utgivare av pengar, säger man de här två stjärnorna då. Via Riksbanken ger staten ut de pengar staten behöver. Det gäller i princip alla länder som har en egen valuta. Man frångår liksom det här som står på sidan 174 i Riksbankens PDF där, alltså det här att mängden betalningsmedel påverkas främst inom bankernas låning, och det är där, så att säga, pengarna skapas. Och samma sak det här, det finns ingen sån här e-krona. Det går liksom inte att skapa pengar så här. Det måste finnas, så att säga, ett principvärde, ett principalvärde, säger man då. Och det här principalvärdet då, det är alltså skuld. Mm. Och den här skulden, den har alltid en, för att den ska ha en mening överhuvudtaget, alltså fylla något syfte, så måste den ha några kriterier då som är uppfyllda. Den måste ha en löptid, det måste finnas en räntenivå, och det måste finnas ett nominellt belopp alltså. Och sen spelar det ingen roll om man kallar det där för en växel eller en obligation eller whatever. Man kan kalla det för vad som helst alltså. Mm. Det här är liksom lite lattjo. Och det här MMT då, som har kommit på senare år, det är ju någonting som liksom, ja, när man märker att den här bluffen spricker, så försöker man med det där då. Men det här tar ju fortfarande inte hänsyn till någon jävla skuldmättnad av de här. Det finns ingen liksom ackumulerad räntekostnad. Systemet i sig är inte tillväxtberoende alltså. Det skiter man i här. Och vad det gäller själva monetärmekaniken och hur går det här egentligen till när pengar skapas, då säger man så här helt enkelt, att staten är utgivare av pengar, så är det ingen mer att säga. Via Riksbanken ger staten ut de pengar som staten behöver, okej? Okay? Men vem fan har skulden då? Var ligger den någonstans? För det måste finnas i Maastrichtfördraget då. Det måste finnas ett principvärde. Vad är principvärdet på det där då? Och då kan man ju säga också så här, men hur är det egentligen det här? Det är inte en gammal monarki det här. Och de här i Skandinavien. Hur var det där egentligen? Men vem var det rätt som hade rätt att slå mynt? Var han som hade visst nyllet på degen liksom? Mm. Så där, han svarade för att det var innehöll en och annan procent eller kanske så, inte så många färre i alla fall än vad man hade sagt. Nej. Det var ju det där, det var konstigt alltså. Riktigt speciellt får man säga. Ett hushåll baserar sina inkomster, de använder pengar. Staten är alltså utgivare av pengar via Riksbanken alltså. Och ja, så är det bara alltså. En funktionell finansiering utgår från allmänintresset, till exempel bra skolor, sjukvård, omsorg, bostäder, bra flyktingmottagning, full sysselsättning och klimatomställning. Och redan där förstår man ju då att, vad fan är det för jävla apskaft liksom? Ja,
Eller hur? Liksom. En klimatomställning och full sysselsättning också. Alltså, det handlar inte om försörjningskravet, befolkningen alltså. Alltså inte då på befolkningen egentligen, utan vad ska jag säga, hur många ska behöva jobba och varför? Mm. Hur är det där egentligen? Eller ska man ge alla varsin motorsåg för att såga ner så mycket träd de vill då? Eller? Men det är inte någon bra idé, nej. Nej. Vilka jobb behövs då egentligen? Om man tittar så här då, man säger så där att det är liksom, det utgår från allmänintresset. Ja, men vad fint då. Och det är det långvariga eller långsiktiga hållbara samhällsbygden när vi pratar om då, när vi pratar om allmänintresset. Och därför vet man redan där också att det här är ju liksom, ja, det är geschäft. Det, vad är det? Det är som bedrövligt. Men då måste man kanske börja om att tänka på Indien där. Då är det ju liksom inte... Ja, pengar skapas ju när man jobbar i de flesta människors sinne då. Och då är det väl bara att gå ut och jobba då och se var pengarna landar någonstans. Eller vad som händer när man... Gå ut och gräva en grop eller något sånt där. Gör något. Vad som helst. Det spelar ingen roll. Säg att du jobbar bara så. Tyck att du jobbar bara så. Skapas det ju pengar. Alltså, ja, det här är ju liksom som det är. Och ja, eftersom staten har monopol på att ge ut pengar. Alltså, hur ger man ut de här pengarna då? Alltså, det kan man finansiera då genom någon jävla driftsbudget möjligtvis att betala ut löner och sådär. Men hur är det här egentligen? Har de ens ett eget betalningssystem eller en betalningsinfrastruktur, har de det? Swift och IBAN och sådär, det är statens. Det är inte bankernas eller nej? Nej. Man kanske skulle ställa fråga sig då, hur kom det sig att det blev enskilt kontrollerat? Det verkar inte lite dumt alltså, det är ungefär som med telefonerna. Det verkar jättekonstigt. Så alla diktatorerna på 1900-talet som missade när man skulle kontrollera den egna telekominfrastrukturen. Jättekonstigt ju. Ja, ändå bara blev det så. Jag vet inte. Det verkar vara liksom samma regi, alltså, eller regissör på retoriken här helt enkelt. Och ja, som man säger, eftersom staten har monopol då på att ge ut, satsa staten om pengar som behövs för hög måluppfyllnad. Ja, hög kvalitet i de här områdena. Målet är ju att verksamheten ska fungera bra, man snålar inte. Hög personaltäthet spridd över landet och så vidare. Ja. Men man skulle ju kunna tänka sig det här då att man kommer med sån här jävla rappakalja då. För att så att säga köpa sig tid under en övergångsperiod alltså. Man kan ju tänka sig det. Men å andra sidan så är ju inte tillförlitligheten då, den moraliska tillförlitligheten i de där leden, den är ju som sagt lite... den har inte full trovärdighet helt enkelt. Nej, det har den inte. Så det går liksom inte hem. Vi säljer oss inte dit helt enkelt. Nej, det går inte alltså. Det är... Ja. Finansiering är alltså inget problem. Om staten får budgetunderskott så gör det ingenting. Alltså det enda hindret för att ge ut stora mängder pengar är risken för inflation. Alltså. Men som sagt, det här är ju lite, inte bara billigt och dumt, utan det är ju liksom nästan tragiskt att se. Vilket kan inträffa om efterfrågetrycket blir för stort alltså. Aha. Det gäller alltså att marknaden, den reella ekonomin, hänger med. Det finns en dynamik där konkurrensen fungerar och de reella resurserna, främst människor, inte tar slut. Ska detta fungera behöver staten, politiken ha en vision. Utan en sån blir inga fler lärare eller sjuksköterskor. De efterfrågade studenterna behöver infinna sig av ett
skäl som uppfattas som viktigt och intressant. Det är några av de här grejerna är ju liksom inte helt ut och cykla, men det är ju så som, ja, man tar sig ju dit utan grund i resonemanget helt enkelt. Nu är det inte så att det princip eller principala värdet för betalningsmedlet är någonting annat än skuld. Staten får inte heller skapa pengar utan, det är därför den här e-krona-grejen då var på tapeten då. Men det där kommer ju aldrig att fungera med en valutamarknad. Det fattar vem som helst alltså. Att om staterna får göra pengar utan att ha skuld inblandad i det här, ja, då skulle det bli cirkus ganska snabbt, det är helt säkert. Och jag tror att de här enskilda intressena bakom bankerna, jag tror inte de gick med riktigt på det där. Nej, och vad skulle hända med alla de skulder som finns kvar då? Och den här Great Reset alltså. Nej, men det är sådär, Gesara och Nesara och de här, det finns en stor laddningsskuld på planeten. Vem ska bära förlusten? Och hur ska det se ut? Och när det sker, vad händer då i fortsättningen? Vilka konsekvenser för det här med sig implicit egentligen? Vad är det som händer då egentligen? Ja, bankerna är insolventa så det räcker, det är alldeles säkert alltså. Och enda chansen att fortsätta utan de stora mankemang, ja, det blir till att förstatliga. Staten får ta ansvar för det här. Men jag är inte säker på att det ska vara så att de får någon sån här fribrev som de alltid har fått den här gången. Det verkar jävligt dumt. Behöver vi privata banker i dagens teknologiska utvecklingsklimat? Ja, det är ju ingen på banken ändå. Det är ju bara gubbar med röster, så att säga. Datorer. Så det vet inte jag om vi måste ha. Det är konkurrensbankerna emellan. Jag sa ja. Således är full sysselsättning eller en jobbgaranti viktigt för att få ett bra samhälle. Ja, ja, vad ska vi säga? Det är vad det är alltså. Viktiga uppgifter finns. Om statens giv behöver lanseras, balanseras, så kan skatteuttag vara ett reglerande verktyg för att utjämna och eventuellt hålla tillbaka konsumtion. Alltså, underskott eller överskott i statens finanser är ur det här perspektivet sekundärt. Alltså, det är viktigt att staten använder sin potential på ett sätt som gagnar den reella ekonomin. Och då kan man ju säga så, och hur i helvete ser det ut då? Ja, men vi kan nog inte ha politiker som drivs av de drivkrafter som är idag. Det tror du var helt säkert. Även om man inte har koll på det här med monetärmekaniken som de här människorna inte har då. Eller fular och fuskar och har sig i intellektuellt ohedliga helt enkelt i sitt resonemang. Ja. Jag vet inte alltså. Poängen med det här resonemanget är att staten inte kan skylla på att man inte har tillräckligt i ladorna, för det har man. Sen kan man inte vara naiv och tro att kapitalet kommer att stillatigande se på när flertalet får det bättre. Jaha, så sannolikt behövs också en skattepolitik som håller kapitalet på plats alltså. Och vad menar man då? Alltså, menar man att det ska inte flytta eller vad fan menar man? Och vad tror du, valutamarknaden eller nej? Ingenting sånt. Alltså det här är ju någon slags, ja, jag vet inte, någon dagisvariant eller något. Jag vet inte vad man ska säga sådär. Alltså det är inte i de här sammanhangen, alltså, de här ekonomerna, det är inte de, ja, ska jag säga, det är inte de brightaste grabbarna alltså, och tjejerna. Nej, det är inte det alltså. Det är det inte. Och det har genom åren varit lite svårt ibland att hålla färgen. Jag vet när jag intervjuade Göran Hägglund en gång på Almedalen där, så påstod han att det var inte alls bankerna som skapade de betalningsmedel och sådär, och hur det gick till liksom, hur ingenting. Och då kan jag säga, då hade jag dålig maskhållning, det kan jag känna. Då flinade jag elakt. Ja, det är som det är. Som sagt, det kan ju vara värt att notera nu att Carl Bildt då,
fri företagare i framtid och fred alltså kan göra politisk comeback som utrikesminister i en ny moderatledd regering. Och från Sydkorea svarar 73-åringen inte blankt nej på den frågan. Och han har ju en lång och framgångsrik karriär bakom sig då, inte minst när han har varit hos det här särskilt sändebud för ekonomi och demokratiutveckling i Ukraina sedan 2014, i snart 10 år alltså. Och det har ju faktiskt gått exemplariskt med utvecklingen för Ukrainas vidkommande. Det är ju en veritabel succé alltså. Det är ju, oj, där kan jag snacka om kornokopia, alltså ymnighetsorden, alltså mjölk och honung. Oj. Ja, vad säger Carl Bildt om Ulf Kristersson ringer? Ja, det säger jag inte till dig, säger inte journalisten då, men nice try. Låter som, Åberg där. Bildt svarar i telefon på flygplatsen i Seoul på väg att boarda ett nattflygplan till Los Angeles. Och jag vet inte, efter ett planeringsmöte på tankesmedjan Rand Corporation. Rand Corporation är värt att titta på i de här sammanhangen när det gäller amerikansk inrikespolitik. Idag, vad sitter han där och planerar för? Konstigt alltså. Ja, och det är ju som det är alltså. Och han har bråda dagar nu alltså, och möten via Zoom kan aldrig ersätta det personliga mötet, motiverar Bildt sitt maniska kringflackande. Man måste lukta på en situation för att förstå den alltså. Och den utrikespolitiska agenda som Bildt själv formulerar, den för nästa regering, ja, det skulle passa den gamla oljerockens profil alltså. Vi ska in i NATO, säger Bildt, och NATO kommer bidra till vår säkerhet, men vi ska också bidra till NATOs säkerhet. Ja då. Det svenska försvaret ska ställas om från ett nationellt till ett nordeuropeiskt försvar alltså. Och vad betyder det här i praktiken då? Ja, det är inte orimligt att vi, när vi väl kommit in i NATO alltså, bidrar med trupp i de baltiska länderna. Det skånska pansarregementet kan ha ett stridsvagnskompani i Litauen till exempel. Ja, du låter lite sugen på att få vara med och rita om den försvarspolitiska kartan. Ja, på ett eller annat sätt. Det innebär inte att jag är sugen på en position, men om jag kan hjälpa till med något så gör jag det. Oavsett regering. Först ska en ny bildas, och där har jag ingen koll på läget i det avseendet. Vi pratar samtidigt om som en sydkoreansk flygplatsvärdinna eskorterar Bildt till en lounge. Den 1,92 långa emissarien trocklar sig genom säkerhetskontrollen utan att sluta prata alltså. Och Putin har just meddelat att Ryssland ska mobilisera 300 000 man ytterligare till Armenien och Ukraina. Ett svaghetstecken, säger Bildt alltså. Ja, jag vet inte. Det har skapat en situation i Moskva som kännetecknas av dålig stämning, och då tvingas han göra det här för att visa att han fortfarande tror att det finns en militär lösning på kriget, vilket det inte finns. Och han kan inte vinna det här kriget, det är helt uppenbart. Putin har en enastående förmåga att missbedöma Ukraina. Ja, hur kommer det här att sluta då? Freden förutsätter att Putin försvinner. Han är så bunden vid det här kriget att det ingen möjlighet till genuin fred finns så länge han är kvar. För det andra så förutsätter det att vi säkrar Ukraina genom säkerhetsbistånd. De måste förses med tillräckligt starkt stöd för att avskräcka Ryssland. Hur stor risken att Putin tillgriper kärnvapen? Ja, det kan inte utslutas. Ja, det skulle inte leda till att han vinner kriget. De internationella reaktionerna skulle bli starka, men det är alldeles uppenbart att han ser kärnvapen som sin yttersta livförsäkring. Alltså. Ja. Den valrörelse som gått i mål i Sverige var lite för jordnära för Carl Bildts egen smak, säger han. Och det kan man väl säga. Tyngdpunkten låg på förordning på statens kärnfunktioner. Den framtidsinriktade delen av politiken var väl inte den som kom fram mest då från något parti. Det var lite för jordnära, tyckte han då för sig. Och det kan man kanske möjligen tycka, att själva grunderna ska fungera hela tiden. Men som sagt, vi har ju det system vi har, och vi har abolitionsrätter, och vi har ångervecka, och vi har ingen spårbarhet på valsedlarna och så vidare. Sådär. Så det är perfekt alltså. Ja. Ja, och Bildt han är fortfarande moderat då, och EU har man frågasatt lite grann det här med svenskarnas SD-samarbete alltså, och ja, som sagt, men det där är svårt att säga, vi vet ju inte riktigt här vad egentligen vi ser här nu.
Vi vet ju inte ens att valet är som det är naturligtvis, men det fattar alla också nu. Så det är ju egentligen ingenting som är någonting här. Nej. Vi är där vi är bara. Mm. Och nu gäller det att tänka efter. För nu blir inte folkbildningsprojektet mindre intensivt. Nu blir det mycket mer intensivt. Och det är bara någon vecka kvar. Sen är det oktober. Och den kommer bli röd alltså. Överhettad. Ja, Sverigedemokraterna svängde ju NATO-frågan före Socialdemokraterna. Det har ju tidigt varit synnerligen svajande i inställningen till EU, men jag noterar att den frågan var helt frånvarande i deras valrörelse. Det var den enda utrikespolitiska frågan där jag ser att Sverigedemokraterna profilerar sig kraftigt, att det är väldigt pro-israeliska, säger Carl Bildt här då. Ja. Ja, enligt anonyma källor i Expressen kräver tungviktare Moderaterna att SD hålls utanför EU-politiken. Liberaler är indignerade efter en omröstning i EU-parlamentet nyligen om ett betänkande som stämplar Ungern som en icke-demokrati. Alla svenska partier röstade för betänkandet, utom SD alltså. Mm. Men i praktiken kan inte SD exkluderas från EU-politiken, säger Carl Bildt. Nej. Ja, men så kan det ju vara alltså. SD sitter i EU-nämnden och sitter i utrikesnämnden och sitter i riksdagens utrikesutskott och sitter i försvarsberedningen. De är inte uteslutna ur några formella sammanhang där utrikes- och EU-politiken diskuteras. Så har det varit under denna mandatperiod också alltså. Enligt den avgående socialdemokratiska regeringen utgör SD en säkerhetsrisk eftersom partiet måste ha, eller påstås ha, nära kopplingar till Ryssland. Håller de med om det? Ja, jag har inte sett det där, säger Carl Bildt, men det är möjligt att de har sett något som inte jag sett. Men jag noterar i alla fall att SD ställde upp helt och fullt på att ta emot flyktingar från Ukraina. Ja, som statsminister tvingas du hantera Ny demokrati. Finns det några lärdomar att dra gentemot SD i det då? Ja, generellt är det väl så att de populistiska partierna får svårigheter när de konfronteras med verkligheten. Det blev tydligt med Ny demokrati. Sverigedemokraterna har ju suttit i riksdagen ett antal mandatperioder, men det blir väl ändå en annan sak när de får ett mer fast förhållande till regeringsmakten. Då ställs man inför avvägningar som man inte behöver göra när man befinner sig på avstånd från allting. Det har ju inte varit problemfritt för liknande partier i andra länder precis. Nej, och så är det väl naturligtvis. Och det är frågan om vad det blir av det här egentligen. Mm. Det är ju det. Det är ju det. Mm. Carl Bildt, ja. Singing in the rain. Är det så dags för? Ja, och vi ser att på bilder och SVT gör ett mynt av det här med, slår mynt av det här med, ja, där slog man mynt, alltså det gjorde kungen för, alltså på tal om det, på monetär, modern monetär teori alltså. De här uråldriga telefonerna var en statussymbol, var en slutsats man drog från SVTs sida här. Mm. Ja, vi hade ju inte den i våran ramsa i början där direkt. Det var inte därför vi sa så. Det var väl mer någonting, men jag hade någonting med telekom infrastrukturell kontroll på något vis. Som i all väsentlig mening landar i det här att man har en underrättelsetjänst som förser ett utrikesdepartement med information som i sin tur då styr utrikespolitiken och så vidare. Mm. Ja, vad ska man säga? Det verkar liksom bara kunna bli på ett sätt. Ungefär som... Ja, så konstigt, märkligt, perfekt. Jaha. Ja... Vad ska man säga? Det här med svensk inrikespolitik egentligen, alltså det... Ja. De har ju att förhålla sig till vad som ska förmedlas i medier och sådär. Det är ju medier som leder de här programmen och så vidare. För vi har programledare och lalala liksom. Mm. Borde det vara så här egentligen? Jag menar, här tar vi fram de främsta, ska vara då att föreställa de främsta ledarna, det till tvärtom, men ändå, alltså vi ska ändå föreställa, kan de inte liksom stå upp själva och dessutom visa att de kan det och klarar av det och uppföras ordentligt i
möblerade rum och sådär. Och till och med kanske möjligen kan föra kniv och gaffel i, eller bestick i medelsvår terräng eller sådär. Komplicerade sociala strukturer mer än sig själva vid bordet. Alltså. Mm. Ja. Alltså det är på gången man känner lusten, eller? Ja. Som sagt, det här med att Jake Sullivan varnar och flaggar upp för det här med kärnvapen, alltså. Och katastrofala konsekvenser och skräckporr. Konstigt. Konstigt, ja. Och hur ligger det här i tiden? Som sagt, det blir röd oktober nu, alltså. Mm. Det är den 17:e där, som är något sån här konstigt datum. Mm. Hur är det då? 17 är bokstaven. Mm. Han har börjat prata om det här också, Donald Trump, där. Det här med Q, att det är någon form av informationsförmedlingsverksamhet och att medierna i Sverige och i västvärlden kallar det för QAnon, och det är ju som det är naturligtvis, eftersom det är två helt olika saker. Mm. Och det här med Anon har ju varit med väldigt länge då, ända 2010 tror jag. Och jag var väl då, det här var ju den här Occupy Wall Street-historien som var då. Och jag höll något tal där på Sergels torg också. Det här. Och det där var väl liksom, så vart jag väl då inblandad i det där Anon då. Som var något konstigt löst hållet, lalala liksom. Och ja, det räckte ju på, tog en sekund liksom, så var allting nedstängt. Ja, det var inte så svårt att fatta vad det där var för någonting sen. Alltså. Det är ungefär som Tor och sån här. Darknet. Ja, sådär. Men så finns det säkert bra människor där också, absolut. Det gör det ju. Mm. Det måste du göra. Mm. Med rätt många i alla fall. Så. Ja, och ja, det är klart att det är lite så här, för många är det besviket och men nu är det ju så i alla fall. Så. Som sagt, det här med att förstå innebörden av atomvapnet är ju viktigt alltså. Och något är på gång med Kina och Xi Jinping alltså. Men vi vet inte vad det är, säger den pensionerade flygvapengeneralen Blaine Holt på söndagen på Newsmax, som var svar på rykten om ett kuppförsök mot de två ledare då. Jag har kollat med källor runt om i världen och något är på gång, sa Holt alltså. Fjärran Österns utrikeskorrespondent Gordon Chang hade exakt rätt i lördags när han sa att även om ryktena verkar vara osanna, så är det väldigt mycket rök här nu alltså. Och jag tror att vi i det kan konstatera att det handlar om någonting. Alltså vad handlar det om då, tror du? Det handlar kanske om röd oktober här, som blir sedermera den 3 november. Och då måste situationen hållas intakt, och det finns inte utrymme nu för de krafter som motverkar den djupa staten. Att den djupa staten har för stor handlingsfrihet, det går inte. Nej, det finns inte på en karta alltså. Det gäller alltså lokal överlägsenhet i tid och rum alltså. I de här sammanhangen, även om det är information alltså, så gäller det för den sakens skull också. Mm. Så är det ju alltså. Och Holt noterade att Xi Jinping och hans delegation hade varit på mötet för statschefernas råd vid Shanghai Cooperation Organization, SCO, alltså i Uzbekistan, och hade stoppats vid den allra sista händelsen en bankett. Alltså de skyndade till flygplatsen eftersom något gjorde de var tvungna att återvända till Kina omedelbart, och sedan ungefär 24 timmar senare började ryktena trilla in om det kanske har skett en kupp, sa Holt då. Dessutom sa han, ja,
7800 flyg har ställts in under de senaste 48 timmarna från Kina, och det finns mycket konstigt WeChat-sur som går fram och tillbaka bland folket. Alltså här är problemet. Vi har inte sett Xi. Förnekelserna har inte varit stadiga, och det har inte kommit något genomtänkt svar från Kinas kommunistiska parti ännu. Så kunde det ha varit en kupp? Ja, kanske. Men något är fel, och makteliten är så nära där de ska välja sina nya ledare alltså. Mm. Och nu är det alltså inte läge med destabilisering alltså. Så vad kan det vara som händer? Väntar man på att se om det blir destabilisering? Eller har man geofensat de här rätt så ordentligt, Montro? Vilket kan det vara, Montro? Ja, de har väl tillgång till det där Ericsson, tror jag. I Shanghai finns det övervakning, jag har hört. Vem sitter i den här borgmästarens råd där förresten? By the way, alltså. Var de kända för att ha bakdörrar, de där lirarna, eller? Ja, jag vet inte. Ja, det var något snack om det i alla fall någon gång. Har jag för mig. Det är sådär, alltså. Mm. Det är lite udda, kanske. Eller inte så udda, alltså. Jaha, den 16 oktober alltså börjar den här nationalkongressen. Det är dagen innan den 17 oktober alltså. Mm. Det blir väldigt tätt här alltså. Mycket speciellt alltså. Ja, det är där Xi Jinping antingen får eller inte får sin tredje mandatperiod utan motstycke som generalsekreterare för partiet, med andra ord alltså. Kinas härskare, sa Chang. Och det betyder, tror jag, att vi ser några seniora figurer, att de kan försöka ge Xi Jinping ett slag i magen innan dess alltså. Och lite så alltså. Men det är väl så att har man inte vidtagit mått och steg, ja då sitter vi i problem alltså. Då sitter vi i stora problem, det är helt säkert. Mm. Men som sagt, de hade inte kommit så här långt om de inte hade planerat det här tillräckligt. Så är det också. Och det är ingenting att diskutera. Så är det ju bara. Och varför är det så då, undrar man då. Ja, vad kan det vara? Ja. Hur långt bak var det planerat? Hur lång är planeringshorisonten? Mm. Ja, vilka som har haft makten, det tror du var givet, va? Mm. Det tror du var givet. Mm. Och allt har inte bara gått i den djupa statens fromma ändå, liksom. Det har ju bara gått sämre. Ja, det är ju som det är det här, helt enkelt. Ja, det har varit strul med bankerna då i Yunnan och Hebei-provinserna, där 400 000 människor har förlorat miljarder och miljarder igen, alltså dollar. Och ja, men fått höra inget annat än lögner alltså. Mm. Och ekonomin är som den är, men de känner man kanske till det här med skuldmättad från kinesisk sida, tror jag. Jag vet inte. Alla gränser är över, så en massa människor försöker ta sig ur landet, säger han. Så det här är deras grundläggande röst och svar på att, ja, Putin tog det alldeles för långt i ryssarnas ögon alltså. Det är avseende med vad som Vladimir Putin och mobilisera och sådär, och så har han hållit i farten igen alltså. Och han har ingen idé heller alltså om att se till att det inte blir stök på hemmaplan den 17 oktober. Ingen alls. Ja. Hur kan tidsaxlarna se ut här? Mm. När valet i USA går av stapeln, då måste situationen i Kina och Ryssland vara genomkontrollerad. Mm. Det är inte så att den djupa staten har missat vad som kommer hända när det blir val i USA. Glöm det alltså. Det vet man. Mm. Och nu vet man dessutom att så att säga, den militära kontingenten i ekvationssystemet då finns. Mm.
och har spritt ut sig. Och det blir ju liksom lite udda då. Då kan det ju bli sådana här pigga människor i andra länder som tycker att det här verkar tråkigt. Det kan ju vara så alltså. Ja. Och energikrisen i Europa kommer att bli förödande då. Och ja, jag är inte sådär superimponerad av Newsmax heller alltså, men ja, de gör väl så gott de kan, kanske. Det vet jag inte heller så det, men man får hoppas och tro i alla fall. Man får hoppas och tro. Ja, och vad ska vi säga? Techbolagen måste börja ta betalt på ett annat sätt alltså. Ja, tillväxt är ute och lönsamhet är inne alltså. Och jag vet inte, techbolag alltså. Producerar de egentligen? De verkar ju vara ruskigt osams teoretiskt sett med de här MMT-gubbarna som, ja, jag vet inte. Jag vet inte hur duktiga de är på det här, men de ser inte ut så. De har inte den blicken riktigt där med greppar det där med skuldmättnad och tillväxtkrav och det här. Ändliga planeten och sådana prylar. Nej, det verkar knepigt hela vägen alltså. Riktigt knepigt. Ja, och vad ska man säga? Livsmedelskrisen hotar Europa nu då, och migrationskriser blir det ju naturligtvis. Och, oj, det blir kris åt alla håll och kanter här nu. Det måste vi ju tänka på alltså. Ja, och som sagt, den första kvinnliga ledaren då i Italien. Ja, det är lite udda kanske. Det är annat än på bunga-bunga-tiden. Ja. Ja, artificiell intelligens gör Sverige till en vinnare. Och det här med, ja, det här med artificiell intelligens. Det beror ju naturligtvis på vem som kontrollerar den. Och vad var han sa, Vladimir Putin, den som kontrollerar den artificiella intelligensen kommer att styra världen. Ja, så är det ju. Och all den stund som artificiell intelligens har lärt sig lite MMT. Så kommer den i alla fall att fatta det här med altruism och egoism. Hur de här så att säga övervägandena måste styras då. Ja, vad ska vi säga? Fantastiskt alltså. Jaha, och ja, Biden kanske kan bli ställd inför riksrätt då efter det här valet i november alltså, säger en amerikansk kongressledamot. Ja, vad konstigt. Jag vet inte om det är så mycket att hänga i julgranen. Det känns väl som att han går på, ja, det den mentala välmågan helt enkelt. Det känns som att det är 25:e tillägget där som kommer att, ja, sådär, så att, ja, jag vet inte, det är klart att det här med Kina och så är lite tråkigt, men som sagt, det går ju inte att ge sig på det heller för mycket, utan att det är så att säga krattat och klart för det i Kina, så det är liksom, det är dubbla grejer hela tiden. Och ja, som sagt, det är ju riktigt spännande. Nancy Pelosi vet jag inte om det är så mycket spännande med egentligen. Det är ju mest tragiskt det där att hon, nu blir hon utbuad också, kärringen här. Och ja, överhuvudtaget så är det ju liksom, det är en tragisk historia precis som den svenska riksdagen och regeringen. Det är ju liksom en beklaglig grej alltså, överlag skulle man kunna säga. Faktiskt. Det är ju bara så. Och ja, som sagt, Saturnus ringar är näst största solsystemet. Ja, precis alltså. De största ringarna, det är pedofilringarna i Hollywood. Ja, så kan man ju säga. Och ja, men som sagt, det där är ju sånt som är
klart underordnat i sammanhanget. Det där är verktyg och ingenting annat. Och det här är ju också såna grejer som är svenskt svårt att förstå, att det ena bygger på något annat hela tiden. Utan man vill gärna tro liksom att det man själv uppfattar som mest viktigt, med någon form av självklar automatik, blir mest viktigt för alla andra då alltså. Och Zelensky är nu i chock över Israels ovilja att skicka luftvärn eller avancerade vapen till Ukraina. Och möjligen kan man ju säga att man i Israel har någon form av uppfattning om den djupa staten. Och den uppfattningen kanske inte... Ja, varför ska man klä på sig det? Ja, omaket, nej. Nej, jag vet inte. Det börjar ju bli liksom... Nu är Zelensky liksom på gång att vara anti-Israel också. Mm. Ja, men visst alltså. Jaha, och vad ska man säga egentligen alltså? Ja. Oh. FN. Allvarligt talat alltså. Det är ju rätt lång tid alltså. Det måste finnas arkiv där. Kanske någon har kommit på det. Man vet ju inte. Man vet ju inte faktiskt. Det är svårt att säga alltså. Sådär. Jaha, och Pink Floyd eller Roger Waters då. Ja. Han står på i sin ända helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Han gör ju det som han ska göra helt enkelt. Och hela den där svängen är ju vad den är och kommer att bli vad den ska bli också. I det här. Faktiskt. Och vi kommer väl då få se en ekonomisk utveckling som vi aldrig någonsin kunde drömma om. Och det är även så småningom kommer vi få det till det bättre. Fast för nu i början kommer vi få det till det sämre. Fast frågan är hur mycket. Det behöver inte bli så mycket sämre i verkligheten. Det är ju mera i huvudet på folk. Det blir mycket, mycket värre. Så ja, vad ska vi säga? Nu är det dags helt enkelt. Ja, och många FBI-agenter tycker ju här är för jävligt nu alltså. Men hur fan ska man hantera det i de här sammanhanget när det är så liksom, det handlar om det som det handlar om nu. Att de här används då för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen i ja, på oräkneliga sätt helt enkelt. Och jag vet inte, det är ju rätt så trist alltså att konstatera det här. Svenskar är inte så där moraliskt disponerade till fulländning, om vi säger som så då. Nej, det är de inte. Och det kan man ju säga. Ja. Och amerikanska militären använder då verktyg som man får med sig då 93% av hela internet då i det här. Och vilka är det som ligger bakom det här då? Det är de som sköter transmissionen, alltså flödena. Vilka är det då, tror jag? Jag har ingen aning faktiskt. Ingen aning alltså. Jaha, och EU-kommissionens president hotade alltså Italien där om det skulle gå fel. Och nu gick det fel och nu får väl Ursula då... Ja, nu gäller det oss. Nu är det synat. Nu får vi se. Nu får vi se. Och ja, vem vet vad det kan leda till för EUs del. Faktiskt. Ja...
Jaha, och vad ska jag säga? Sverige har världens mest religiösa befolkning. Guden heter staten och lärjungarna heter myndigheter, skulle jag inte vilja påstå. Guden heter Mammon, och om den heter något sådär. Och ja, lärjungarna heter egennytta. Mm. Så tror jag det är faktiskt. Mm. Ja. Det är mycket med det där med de här ismerna nu, som att folk börjar ju faktiskt förstå att det här är något liksom jävligt konstigt. Alltså det stämmer ju inte. Det här med Kina till exempel håller på sig med monopolistmiljardärer, liksom verkar inte det lite konstigt nästan, va? Det verkar väl inte så folkligt, festligt och fullsatt. Nej, jag vet inte. Det där är konstigt. Mm. Faktiskt. Så som sagt, svenska patent i ryska händer, det blir ju naturligtvis en riktig succé, alltså bara självklart alltså. Och ja, chefen för Världsbanken under tryck efter Vita huset har fördömt hans klimatförnekande kommentarer. Mm. Ja, det är ju underligt alltså. Tänk så det kommer alltså. Oh. Jag vet inte egentligen. All korruption i Sverige är Putins fel. Det vet jag i alla fall. Det har jag lärt mig nu på nyheterna. Mm. Och det är ju trist historia alltså. William Binney är på tapeten igen. Och det kan man väl säga i alla fall lite festligt. Och då är vi strax inne på Seth Rich, vi är inne på Assange, vi är inne på DNC, vi är inne på serverhanteringen med Hillary Clinton. Mm. Ja, det är ju som det är helt enkelt. Och det är ju en speciell situation faktiskt. På hela taget. De flesta grejerna har ju, det går ju liksom så att vi går runt nu hela tiden. Så att, ja. Det kommer att visa sig vad vi är för några här i Sverige helt enkelt. Och det är ju inte kanske till befolkningens stora munterhet då, skulle jag vilja säga. Faktiskt. Och ja. Man får nog säga att ja, det här med covid-19, det är nästan ingen, nej, det är nästan vid rättegångar redan nu, så det, man behöver ju liksom inte, det är ju redan på spår helt enkelt. Och nu går det alltså ut på att dröja lite grann i det här, när man då i Sundsvallsregionen börjar prata om modern monetär teori liksom. Alltså de pratar om skotermattor, så vet jag förstått saken, i annars alltså. Och nu ska det då, det är något på G alltså, det är något på G. Det ligger något i luften alltså. Och det är någonting som man säger då överallt nu, att det är ju så. Och det är klart att när Xi Jinping bryter mötet och middagen där för att åka hem till Kina och spara de här 15 minuterna eller 20 eller timmen eller vad det är för någonting. Mm. Ja, men då är det ju som det är. Mm. Och det är val i USA den 3 november. Mm. Det är kongress i Kina den 16 oktober. Det är årsdagen för oktoberrevolutionen i Ryssland. Mm. Den 17. Som är bokstaven Q. Mm. Det är ju så faktiskt. Sen vet inte jag om det spelar någon roll sådär alltså. Faktiskt. Jaha, och ja, det kommer att bli en rätt så övertygande seger i den meningen. Den är alltså, det här valet är kontrollerat om vi säger som så då. Mm. Mer än tidigare. Och är det någon som kommer på någon idé överhuvudtaget, ja, då är det ju så. Faktiskt. Mm.
Och ja, det här med Donald Trumps historia på Mar-a-Lago, det är för de som inte har förstått det än, alltså det är en setup alltså för att lura den djupa staten för att kunna få ett inspel som man inte har skapat själv. Ja, det är vad det är helt enkelt. Och som sagt, USA varnar Kina alltså för att hjälpa det ryska kriget i Ukraina nu alltså. Ja, det är ju som sagt, det är inte så där, vi behöver inte gå och ta i band några på få positioner så här, så ser vi ju vart hän det länder. Ja, och Sverige har möjlighet att bli en ledande nation för klimatomställningen. Ja, som sagt, jag vet inte, det är ja, Svenska mässan, ny teknik. Nej, jag vet inte faktiskt, man kan ju skratta åt eller så raljera lite mer, men det är inte mycket att hålla på med. Och ja, det är ju lag, är ju liksom, nyheterna är ju, det är så snävt emellan. Vi måste ta upp Stensö där och Stensös myra, förlåt, flugan. Var det var det innan här? Ja, det senaste i alla fall var jävligt roligt med den här flugan. Han har dresserat fluga alltså. Det är helt otroligt. Han har dresserat en fluga för att gå på linsen. Ja, sådär. Det var helt klockrent faktiskt. Jaha. Och att väcka befolkningen är som att ta den religiösa övertygelsen ifrån en djupt troende. Ja, vad ska man säga? Det kanske man kan säga. Jag vet inte faktiskt. Faktiskt. Och ja, man får väl ta det för det lite grann helt enkelt. Sådär nu. Ja, som sagt, terroristvaggan och dokusåpor och så vidare. Och jag tror i mitt stilla sinne att vi tog ju upp det här med att det rörde sig massa militärer i Kina förra gången. Det gjorde ju det. Vi vet ju inte. Men som sagt, det vi vet är ju det att det blir oktober. Det vi vet är att det blir november. Det vi vet är att det är val i USA den 3 november. Det vi vet att när det valet är avklarat, då måste man redan för en bra stund tidigare ha sett till att det inte finns handlingsfrihet och manöverutrymme för den djupa staten i varken Kina, Ryssland eller Turkiet för övrigt. Man skulle nog hålla lite öppet också för att MBS kan nog tänkas behöva skruva åt lite där på Bandar bin Sultan och det där gänget, va? Det kan vara så. Det kan ju vara så. Faktiskt. Och Elon Musk öppnar sin internettjänst i Iran här. Så det kanske är så lite grann. Ja, det har ju varit stökigt i Iran där också. Finns det djupa staten i Iran? Är det bara Ericsson som finns där, inte djupa staten? Hej och hå liksom. Ja, ni kan det där med ayatollerna. Och när man lyfter på skägget där, så står det till exempel Made in London. Ja, sådär. Ja, det är väl ungefär så som det ser ut. Och vi har väl kommit igång med den här veckan nu. Och nu vet vi inte vad som händer från dag till annan. Så, men vi har förberett oss faktiskt. Och vi har till och med förberett oss så långt att vi kan köra lite på distans tillsammans. Jag och Conny till exempel sådär. Och nu är han ute och reser och ska upp till Karlstad just idag. Men ja, det kan vi säkert åstadkomma även under de förutsättningarna. Men nu fick jag köra själv i alla fall.
Och med det, kära vänner, så vill jag väl önska er en trevlig måndagkväll. Och sen är det piglördagsdags igen och sen är det fredag. Och som sagt, det här går ju rätt så snabbt nu alltså. Och ja, det gäller att inte hamna för mycket med fel fokus. Det är ju så. Det gäller att behålla överblicken. A bird's view alltså. Så är det. Men kära vänner, ni ska ha ett stort tack och ni är världens bästa internetpublik. Och tack för allt ni gör i det här lilla folkbildningsprojektet baserat på en amerikansk stingoperation. Vi hörs senast onsdag.